det mest farlig. Jeg vet inte vad jag har det. Du sender dubbla signaler. Jag vet att du känner av det. Ja, jag vill bara veta om vi kan vara konkreta. Vi kan vara diskreta, så ingen annan får veta. Ja, ibland är du varm, ibland är du kall. Och ditt temperament tog i berg och dal. Och du kan inte ge något enkelt svar till mig. Till mig, yeah. Och du kan inte ge något enkelt svar, yeah, yeah. Kan vi kalibrera? Jag frågar dig. Jag vill bara veta om det är okej. Det är okej. Kan vi kalibrera? Så stanna nu. Eller ska du tveka och banga ur? Kan vi kalibrera? Jag frågar dig. Jag vill bara veta om det är okej. Det är okej. Kan vi kalibrera? Så stanna nu. Eller ska du tveka och banga ur? Banga ur. Två. Kör. Vi är iväg i lopp 7, stall Robert Wilhelmssons lopp. Nummer 2 till ledningen, Algunnens Daxy. Därefter på utsidan nummer 3, Vethoven. På dennes utsida nummer 4, X-Man. Som på insidan har nummer 1, Kölnäs Optika. Från volten där bakom ansluter strax nummer 5, Kölnäs Nils. Bakom denne har vi nummer 6, Rosmons Soldiago. På dennes utsida nummer 9, Prinsen. På innerspåret därefter nummer 8, Rågsvedens Shikai. Nästa par invändigt nummer 7, Troja 2. I ledning nummer 2, Algunnens Daxy, som snett nedanför har bakom sig nummer 3, Beethoven. Bakom denne också följer nummer 4, X-Man. Attack ifrån fältet då, nummer 11, Månstorps Spaderdam. Drar med sig också nummer 10, Rislas Pion. Som efterföljs av nummer 7, Troja 2. Fältet avslutas för närvarande av nummer 12, Nordan Åkers Cesar. Mitt ute på den sista bortre långsidan är vi nu med ny ledare i nummer 3, Beethoven. Som tvåa nummer 2, Algunnens Daxy. Som trea följer nummer 4, X-Man. Går nu ut i tredje spåret och jobbar för fullt där nummer 11, Månstorps Spaderdam. När vi är mitt uppe i sista sväng. Galopp där för nummer 4, X-Man. Galopp också för nummer 2, Algunnens Daxy. Som tredje på yttern då nummer 5, Kölnäs Nils. Vi kommer in på upploppsrakan med dryga 200 meter till mållinjen. Det är nummer 3, Beethoven, som anför med Malin Lindqvist i sulkyn. Men då med starka kliv kommer nummer 11. Nummer 11, Månstorp Spaderdam och Maja Olofsson, och rasar förbi med dryga hundringen kvar till mål. Nu cirka 50 meter kvar till mållinjen, och det är nummer 11, Månstorp Spaderdam och Maja Olofsson som segrar
säkrar segern, ska jag säga, i lopp 7, stall Robert Williamsons lopp. She's lopp 7, stall Robert Wilhelmssons lopp. Här segrade nummer 11 Månstorps Spaderdam och Maja Olofsson. Segertiden 2.51,7. Tvåa i mål nummer 3 Beethoven och Malin Lindqvist. Trea blev nummer 5 Kjölnäs Nils Emily Pettersson. Segrande ponny Månstorps Spaderdam är född av Åsa Liljegren och Jan Hermansson. Ägare Petra Olofsson ifrån Sollefteå och körde till seger, ja det gjorde Maja Olofsson. Vi lämnar ner till vinnarcirkeln för seger, intervju och rosetter. Månstorps Spaderdam och Maja Olofsson. Här kommer Maja. Ska du sitta kvar i sulken, Maja, eller ska du kliva ur? Stort grattis. Tack. Hör du, det börjar bli lite vana här, du och jag. Det är tredje gången gällt nu. Ja. Fjärde segern i rad. Tredje segern som jag får vara med på. Mm. Hör du, vilken resolut körning. Ja. Hur upplevde du loppet då? Ja, jag vet inte. Det känns väl bra. Du hade långt fram från början. Ja. Men det var ingenting att vila på där, utan det var full fart från start. Ja. Härlig tjej du är och fantastisk häst du har. Ja, hon är helt fantastisk. Stort grattis. Tack. Defilering lopp 8 om 5 minuter. 5 minuter. Tvåa var Beethoven, Malin Lindqvist. Grattis Malin. Tack så mycket. Är du nöjd? Ja. Är man det som två? Ja, det får man vara. Idag är du det? Ja. Hästens insats? Den var bra, tyckte jag. Vad härligt. Ett stort grattis. Tack så mycket. Och sen Emily Pettersson. 3 mål. Kjölnäs Nils. Grattis till tredje priset. Tack. Hur upplevde du loppet? Han gjorde så gott han kunde och sprang bra. Tycker han om det här underlaget eller? Han tycker inte om leran och skiten. Men det gör du? Nej. Nej, inte det heller. Nej. Grattis till tredje priset. Tack så mycket. I've been feeling fine, oh so fine. Don't be hating tonight. If you're on a high, stay with me now. I feel. Då
Då är det dags, segerdefilering, dagens sjunde lopp, stall, Robert Wilhelmssons lopp, här kommer Småntorps spaderdam, med solken sitter hon, som vanligt, Maja Olofsson. Like a raindrop, she's got the look. Heavenly bound, 'cause heaven's got a number when she's spinning me around. Kissing is a color, a loving is a wild dog. She's got the look. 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 What in the world can make a brown-eyed girl turn blue? When everything I'll ever do, I do for you. As a lover's disguise, banging on the head drum, shaking like a mad bull. She's got the look. Swaying to the band, moving like a hammer. She's a miracle man. Loving is the ocean, kissing is the wet sand. She's got the look. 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 What in the world can make a brown-eyed girl turn blue? When everything I'll ever do.